varmt välkomna till Frihetsnytt och det djupa samtalet. Idag ska vi prata om artificiell intelligens och transhumanism med en man som är lite insatt i ämnet som heter Tobbe Larsson. Tobbe. Tack. Ja, vi ska tala om ämnen som, det är inte så många som känner till de här ämnena. Jag tror att de flesta har hört talas om artificiell intelligens. Mm. Men det är nog färre som har hört talas om transhumanismen. Ja, men vill du berätta lite kort om respektive område, vad det innebär? Ja, transhumanismen har ju funnits länge. Det är många anhängare har den och det bygger väl egentligen på att man med hjälp av den nya tekniken ska förbättra människan och på något sätt kunna få bort de här svagheterna som människan då har. Vi har ju sjukdomar och vi har ju begränsningar på många sätt och vis. Mm. Och att det är en tro på att tekniken kan bli av med det här. Och vi kan kanske till och med skapa ett underbart samhälle, något drömsamhälle. Så det är bara fråga om förbättringar? Ja, det kan man väl säga. Och det är många som är jättekritiska till det här. Jag menar på att det här är jättefarligt med transhumanism. Så man har både människor som är väldigt mycket emot det och människor som är väldigt mycket för det. Och artificiell intelligens, det är också någonting som människor tenderar att se på antingen väldigt negativt eller väldigt positivt. Och det är väl som med all teknik historiskt sett att det har funnits många som har varit väldigt mycket emot och sett det som ett hot och farligt. Men så också människor som har varit överoptimistiska och haft förtro på tekniken och dess möjligheter. Mm. Så att det är väl någonstans däremellan. Man måste titta på det här på ett realistiskt sätt. Mm. För att det är ett hot, det kan absolut bli. Men om man tittar på AI då, artificiell intelligens, så kan man väl säga att det handlar om att vi försöker då skapa en form av intelligens. Ett program som kan lära sig av sina egna misstag. Man försöker efterlikna människor och djurs olika beteenden. Och det här är ju någonting som gör att programmet eller datorn, när den lär sig av sina egna misstag och erfarenheter, så kan den bli bättre och bättre och bättre. Och det finns ju artificiell intelligens idag i många program. Vi har väl det som kallas för, tror jag, Siri i mobiltelefonen. Mm. Det är ju en form av artificiell intelligens. Mm. Så det här finns redan. Men utvecklingen nu, de kommande kanske 10, 15, 20 åren, den kommer eskalera enormt mycket. Hur tror du att utvecklingen kommer se ut på det området? Vad kommer vi kunna se? Jag vågar inte säga om det. Och jag tror ingen kan säga det. För det går så fort. Mm. En sak kan man i alla fall säga, att artificiell intelligens kommer att växa explosionsartat och kommer finnas i vardagen i framtiden. Och jag tror att vi ska vara extremt försiktiga med den nya tekniken. Okay. Och vi måste, så att säga, först och främst så måste den vara i händerna på folket. Så att den inte är i händerna på någon liten elit, för de kan använda den för att missbruka helt enkelt. Men det så kan... är det väl idag? Den är ju inte direkt i händerna på folket nu, va? Nej, utan det är väl företagen. Men det är viktigt, för att artificiell intelligens kan användas för att skapa ett kontrollsamhälle. Det kan vara en viktig byggsten i det. Och vi ska även vara försiktiga med det här med att vara för optimistiska, att anamma transhumanismen. För att transhumanismens positiva syn på vad tekniken kan göra kan också bli människans undergång faktiskt, hävdar vissa. Jag tror att det är Elon Musk. Hur då? Hur menar de då? Det finns ju många olika bilder som de här som är skeptiker till transhumanismen målar upp. En är att faktiskt maskinerna kan ta över. Det kan låta som en utopi, men det kanske inte är. En annan mer realistisk, eller en annan hotbild också, det är att människan blir onödig eller överflödig. För sanningen är att de här nya robotarna och den här nya tekniken kan göra oss människor till överflödiga. Och vad ska människan göra då? Mm, det är också en sak. Mm. Men om människan inte har något syfte egentligen, för att vi har maskiner som sköter allt, vad kommer det innebära för människan och mänskligheten? Ja, det är skrämmande tanke. När vi bara har en massa människor i överflöd som inte gör någonting. Ja. Vad ska de göra då? Sen har vi en annan hotbild som
jag tycker är väldigt, ligger nära på något sätt i tiden, och det är ju att man använder den här nya tekniken för att skapa det ultimata kontrollsamhället. Det här som man beskriver i boken 1984. Just det. Och det är väl det som jag tror att det är viktigt att man kommer igång med en diskussion kring de här ämnena. Transhumanism, den nya tekniken, AI. Hur ska vi förhålla oss till det här? Vad ska vi ha för regelverk? Hur ska vi kontrollera sånt där hamnar i fel människors händer? Ja, det är väl det som är det mest skrämmande kanske. För att jag menar, mycket teknik kan man ju verkligen ha glädje av. Men fel använt så kan det ju förstöra mycket också. Ja, ta ett exempel. Menar, idag finns det ju jättemånga människor ute på nätet som har, är kritiska mot makten på olika sätt och vis. Och de på något sätt får göra sin röst hörd där i viss mån. Men tänk om makten, vilket de redan har gjort, sätter då AI-robotar som kan bemöta allt det vanliga människor säger där ute på nätet. Så att det framstår som att den typen av åsikter som makten har, och de har kontroll på de här AI-robotarna, att de är i majoritet och vi är i minoritet. Idag är det ändå lite så där rättvist att man ser att så här tycker folket, därför att det är så många människor som skriver under olika namn då. Men tänk om det är robotar som vi kommer att kriga mot på andra sidan sen. Ja. Det är, inte, det är ingen omöjlig tanke, och det är, vi är ju redan där delvis. Delvis, ja. Precis. Mm. Jaha, men jag tänker på det här du säger att ha kontrollen, att kontrollen ska vara i rätt händer så att säga. Men hur ska det gå till? Jag menar, hur ska folket eller de goda eller hur vi nu ska kalla det? Alltså det är väldigt, det är väldigt, det är en väldigt svår och komplicerad fråga. Man måste börja diskutera den på riktigt i den här oppositionella rörelsen. Därför att det är svårt att veta vem är ond, vem är god. Det är dessutom begrepp som är ganska, de är inte precisa, exakta. Gott och ont, vad är det? Och vi kan vara goda och vi kan sen bli onda, eller vi kan vara onda och bli goda. Så att jag tror att det handlar om att vi lägger det i händerna på någon form av människor där det är många som har ansvaret, där det finns ordentliga kontrollfunktioner. Jag ska försöka vara lite mindre abstrakt och säga så här, att alla är nog överens om att vi vill inte att privatpersoner ska kunna ha atomvapen. En kärnvapen hemma. Nej, det tror jag de flesta. Och det finns ju regler för sådana saker. Vem som får ha och hur och länder och allt sånt där. Och ibland behöver man ha det med ny teknik för att den kan vara så oerhört farlig. Och vi har det för biologiska vapen exempelvis. Vi vet att ett biologiskt vapen som är riktigt farligt kanske kan utplåna hela mänskligheten. Och sådana här typer av vapen, där har man ju skapat regelverk. Man har lagt i händerna på människor så att inte bara en person ska kunna fatta ett beslut, utan att det ska vara många. Så att det finns liksom någon form av kontroll på det. Mm. Och jag tror att samma tillvägagångssätt måste man ha med den nya tekniken. För att det farliga med den nya tekniken är tyvärr att många inte förstår hur farlig den är. Om du exempelvis har en kniv i handen, då tror jag att alla förstår att den här kan vara farlig om den används fel. Men om du istället sätter en mobiltelefon i handen på ett barn, så är det nog många som inte ser det som något farligt. Nej. Men den här mobiltelefonen, den kan faktiskt vara väldigt farlig. Den kan påverka det här barnet väldigt mycket. Den kan ta nästan all den här barnens tid. Ett barn kan bli beroende. Och det kommer ju mer och mer larmrapporter om just mobilens påverkan. Inte bara på barn utan även på människor i allmänhet. Mm. Och det är skillnaden mellan kniven och mobilen är att kniven vet alla om att det är ett vapen. Men det kan ju också användas till bra saker. Skära bröd och allt vad det nu kan vara. Mm. Men mobiltelefonen ses nog av de 99,9% som någonting ganska harmlöst och ofarligt, fast det är inte det. Jag tror att det är fler som ser det som ett hot faktiskt. Det är nog mer människor som börjar göra det, det håller jag med om. Men det är nu väldigt många som inte har förstått hur farligt det är. Jag menar, mobiltelefoner och sociala medier och allt som finns där på, det är ju lika beroendeframkallande som
som vissa tungt beroendeframkallande droger. Ja. Och det har man ju visat i forskning. Mm. Om du nu tittar på den nya tekniken här. Det där är ju en del av den nya tekniken, men AI då. Och du frågar hur farlig är den? Ja, du får nog olika svar från olika personer på vem du frågar. Men vissa menar på att det här kan leda till mänsklighetens undergång. Och jag är nog inne på att det är ingen omöjlig tanke. Elon Musk har jag tittat en hel del på när han har pratat om det. Jag håller nog med honom i stora drag. Han är väldigt skeptisk till att om vi använder det på fel sätt så kan det leda till vår undergång. Mm. Och fördelarna då? Behöver vi verkligen alltså det mer som teknik som är... Ja, du säger att den här tekniken då kan förutse vad vi behöver och så vidare. Ja, men ta sjukvården exempelvis. Vi tar ju sjukvården idag för givet. Vi bryter ett ben eller vi får en dålig lunga eller hjärta eller någonting. Vi kan byta ut organ. Vi ser det som att det är någonting bra. Det kan förlänga livet hos en människa som i övrigt kanske är frisk eller man råkar ut för en olycka. Och idag har vi ju, den utvecklingen har vi att tacka den nya tekniken för. Och det är samma sak här. Vi kan helt enkelt ta ett steg ytterligare framåt. Men var går gränsen? Vad finns det för etiska regler? Vad finns det för etiska dilemman? Vad finns det för... Passerar vi några moraliska gränser? Alltså det här är inte helt komplicerat. Du kommer nästan in på diskussioner om etik och moral och till och med filosofi. Absolut. Hur långt ska vi gå? Ja, när ska vi låta... Räcker det inte nu? Ja, men ta ett exempel. Jag menar att man byter ut ett hjärta. Okej. Okay. Mm. Men när ska man säga att den här människan kan inte fortsätta leva? För att den kanske helt enkelt bidrar till att degenerera människan. Det här är ju tankar som får folk att tänka på extrema ideologier. Men ibland så måste man tänka de tankarna. Hur långt ska vi gå med tekniken för att... Och kan människan bli sämre på kuppen? Vi vet idag att en generation människor sitter väldigt mycket stilla. Och att det orsakar väldigt mycket problem, bland annat depressioner, som Anders Hansen tar upp i sin bok Hjärnstark. Där han tar upp det här med att vi rör för lite på oss och det gör att vi producerar för lite hjärnceller, vilket i sin tur leder till att vi blir deprimerade och att över 1 miljon äter någon form av antidepressiva medel. Och det är ju tekniken som ligger bakom det här, så att det får en... Det positiva med nya tekniken, att vi kan skaffa information fort, att vi kan kommunicera med varandra och allt vad det är. Det finns också en baksida. Och när blir baksidan för stor i förhållande till framsidan? Just det, och vem ska avgöra det? Vem ska avgöra det? Mm. Det är väldigt svårt att säga. Så jag tror som i all mänsklig utveckling så är det så att vi lär oss av våra misstag. Det vill säga när vi på något sätt lever fel under en längre tid så kommer vi till slut att få ta konsekvenserna utav det. Och många gånger så innebär det oerhört mycket lidande och liknande. Men att ibland är det nödvändigt för att vi ska, ja, människan ska pressas på tillräckligt mycket för att tvingas. Schopenhauer sa någonting i stil med, eller Arthur Schopenhauer, pessimismens filosof, han sa nödvändigheten tvingar människor till förändring. Mm. Många gånger vet vi människor att vi måste förändra någonting. Det kan vara vårt sätt att leva. Men det är inte först den dagen som det hårda slaget kommer. När vi blir sjuka exempelvis, får ett besked av doktorn att du är sjuk. Och ändrar du inte sättet att leva, då kommer du dö. Det är inte först nödvändigheten tvingar oss. Jag tror att det är samma sak här. Den nya tekniken är fantastisk och är en fantastisk möjlighet att få en bättre människa. Men den kan också... Och den kommer också leda till... En bättre människa, då menar du en friskare människa? Nej, det handlar inte bara om en friskare människa. Nu kommer vi in på filosofiska diskussioner. Vad är en bättre människa? Är det fysiskt? Är det psykiskt? Är det både och? Finns det andra dimensioner? Är det en lycklig människa?
Är det en människa som blir det bästa av sig själv? Det här är diskussioner som skulle kräva många, många timmar och där man egentligen aldrig kanske hittar något riktigt svar och där det finns olika synpunkter. Jag är exempelvis inte av den uppfattningen att människans mål är att människan ska bli lycklig i första hand. Utan för mig är människans mål att bli det bästa av sig själv. Nu går ju oftast den här utvecklingen hand i hand. Så att ofta blir du ju lycklig av att bli bättre som människa och utvecklas. Men man ska ha klart för sig att det kan vara väldigt tufft ibland att växa och utvecklas. Så att ibland kan man vara väldigt olycklig när man får kämpa mycket och slita mycket. Men det där är en sidodiskussion. Man kan säga att nya tekniken, jag tror att det största hotet just idag är att makten använder det här som ett instrument och som ett vapen mot oliktänkande. De använder det för att begränsa det fria ordet. Makten har aldrig tidigare haft ett sånt här kraftfullt vapen i sina händer. Makten har aldrig kunnat kontrollera människor på en sån detaljnivå som idag. Nej. Jag menar, mobiltelefonen är med oss hela tiden. Den är med oss hela tiden och många har ju faktiskt redan nu satt in chip i sina händer, antar jag att det är oftast. Idag så har man ju gjort sådana försök och det finns företag som håller på med det där. Och det är bara i början naturligtvis. Men det har också gjorts undersökningar där man har testat då hur man kan förbättra hjärnans kapacitet på olika sätt och vis. Jag menar, låt oss säga att vi kan förbättra minnet i hjärnan kanske med 100 gånger med hjälp av nya tekniker. Jag kan inte bedöma det. Nej. Men jag vet ju att det har talats om att det finns framtidsdrömmar från de här transhumanisterna att förbättra människans potential på olika områden avsevärt. Och att den tekniken finns. Och att det är, man är egentligen i vissa fall framme redan i mål. I vissa andra fall så har man en bit kvar innan man är framme i mål. Men fortfarande kvarstår, alltså oron som jag kan känna är ju att personer som exempelvis Klaus Schwab som leder World Economic Forum. Ja. Han är ju tydligen positiv då, har jag förstått, till transhumanismen. Och han har kontakt med någon man som jag inte kommer ihåg namnet på. Han är någon sån här framtidsforskare. Och han menar på att den fria viljan, det är någonting som kommer att försvinna med den här nya tekniken. Och att människan kommer att bli överflödig. Människan kommer att man kommer inte ha någon nytta av en stor del av mänskligheten. Nej. Så vilka ska vara kvar då? Det är ju bara en liten elit då kanske. Det där är ju ingen som, för det första är det där idéer och tankar som en person har om hur framtiden ser ut. Svaret på den frågan om vilka som ska vara kvar, det kan man inte svara på innan man har diskuterat om det där är ett möjligt scenario. Men jag är helt övertygad om att många människor i framtiden kommer att bli överflödiga. I den bemärkelsen att man inte behöver dem för att vara med och bidra till samhället, utföra arbeten och sånt. Men det är möjligt att man inför medborgarlöner, att människor gör andra saker då. Jag kan inte svara på det. Men anledningen till att jag vill ta upp de här frågorna, det är för att de är viktiga att börja diskutera. Tekniken är här, den har kommit långt och nu börjar man förbättra människan i verkligheten med hjälp av tekniken. Och då måste vi ta upp en diskussion om det. Jag menar, ta så här. Jag är ju stor anhängare av Friedrich Nietzsche. Och Friedrich Nietzsche pratar ju om övermänniskan. Han menar ju på att människans utveckling från apa till människa, det var en stor utveckling. Men Nietzsche menade att utvecklingen mellan människa och övermänniskan, den är minst lika stor eller ännu större. Men han menar ju på att vi skulle använda våra inneboende krafter för att så att säga gå den här vägen och utveckla oss till övermänniskor. Vi skulle leva på ett asketiskt sätt för att vi skulle liksom ta fram de här bra dygderna. Och
det här tänkandet blev ju kritiserat på olika sätt och vis. Och jag ser att det här tänkandet, det behöver inte vara fel, det behöver inte vara rätt. Men man måste ha en diskussion om det. För att det här är ju den enda skillnaden nu, det är att nu använder vi ju, finns ju tankar om hos transhumanister då, att vi ska använda tekniken för att höja människan. Och den här tänkaren som jag inte kommer ihåg namnet på, han menar på att människan i framtiden kommer vara någon form av, vad ska man säga, en form av android. Någonting mellan människa och maskin. Mm. Där vi har implementerat den nya tekniken i människan. Och när jag hör det här, då blir man ju, man blir mörkrädd. Ja, verkligen. Samtidigt så kan man ju tänka att man blir mörkrädd inför allting nytt. Och sanningen är att det finns ju många människor idag som går omkring och är fullpackade med saker som de inte föddes med. Med knän och leder och grejer som de har opererat dit. Men även pacemakerar och allting. Fast det påverkar ju och förbättrar ju bara din fysiska funktion. Men med de här sakerna då, AI och eller transhumanism, nu blandar jag ihop det, begreppen här. Men då påverkar det ju ditt sätt att vara på ett annat sätt. Du som person, ja? Ja, jag tänker mig att om du får ett nytt hjärta eller om du är plast eller ett vanligt hjärta eller om du får en, vad det nu är, så är det klart att det påverkar ju inte dig bara fysiskt, det påverkar ju dig även psykiskt naturligtvis. Men det är klart, det finns liknelser här, men det finns också olikheter mellan det Nietzsche pratade om, att förbättra människan från att vara människa till övermänniskan, till det Klaus Schwab pratar om, att få människan att bli någon form av supervarelse med hjälp av nya tekniken. Eller som de har varit inne på, de här människorna, transhumanisterna. Jag har så svårt att se hur den här supervarelsen skulle kunna vara. Det känns väldigt abstrakt. Det är ju ingen som vet det. Inte nödvändigt på något vis. Nej, det kan man tycka. Mm. Men tekniken drivs framåt oavsett. Man kan välja att göra som vissa gjorde när industrialismen kom. Man gick ut på fabrikerna och slog sönder maskinerna. Man målade upp en väldigt svart och dålig bild av den nya tekniken på den tiden. Ja, då var ju folk rädda att förlora sin försörjning. De var rädda för det. Mm. Samtidigt så fanns det de som målade upp en fantastisk bild av vad det här skulle innebära för framtiden. Jag tror att vi ska försöka och sätta oss ner och vara lite nyktra när vi gör den här bedömningen. Vi ska titta på vad kan vara det positiva med det här, vad kan vara negativa med det här och farorna, och sätta oss ner i en ordentlig analys. Vi får inte framstå som bakåtsträvare, utan det är vi som ska bygga framtiden. Och ska vi använda tekniken, då ska det finnas tydliga regler för hur den ska användas och vem den ska användas och vem som kontrollerar den och alla sådana saker. Och det är som med allting. Fantastiska saker kan ibland också bli fantastiskt farliga saker. Mm. Ja, men jag tänker just med titta på läkemedel exempelvis. Ja, det finns ju kontroll kring det. Det är inte vem som helst som får gå och ta ut ett opiumpreparat exempelvis. Men vissa får det i samband med att de kanske har opererat sig och har väldigt ont. Mm. Det är inte vem som helst som får gå och ta ut såna här antidepressiva medel. Men, fast det förskrivs ju väldigt. Ja, det är blivit, men det är ändå fortfarande inte vem som helst. Eller ADHD-medicin eller vad det nu är för någonting. Så att det gäller att det finns tydliga, för att den här nya tekniken kan annars bli livsfarlig. Mm. Och ibland är det faktiskt så att man måste förbjuda viss typ av forskning. Mm. Man måste förbjuda användning av vissa saker. Jag för att det är så farligt. Den man du nämnde då, Klaus Schwab. Ja. Han är ju inte direkt känd för att vilja mänskligheten så väl. Han vill ju reducera jordens befolkning till 500 miljarder till exempel. Mm, det visste jag inte om. Jo, och det känns ju som att jag känner inte så stor tilltro till att han och hans gelikar skulle vilja använda den här tekniken till att göra gott. Men hur tror du att människor i gemen tror att vi är alldeles för naiva när det gäller att tänka nyktert på det här? Jag menar, är vi medvetna om farorna, tror du, eller?
Jag tror inte att vanliga människor överhuvudtaget har en aning om de här ämnena. Utan de lever i sina egna små kokonger, i sina egna världar. Jag tycker Klaus Schwab är en mycket farlig person. Och han är ute på mycket farlig is för mänskligheten. Och det är en sån vi ska motarbeta på alla sätt och vis. Men utvecklingen, människans utveckling, ligger inte alla människor bakom. Utan det är endast en liten del människor som ligger bakom mänsklighetens utveckling. Och så har det alltid varit. Det är klart att alla människor påverkar till en viss liten del. Men den stora utvecklingen framåt i en viss riktning, den ligger faktiskt tekniken bakom. Och vissa företag och liknande. Och det här är drivna människor som skapar och förändrar världen, skapar moden, skapar nya sätt att leva. Ta bara en sån person som Bill Gates. Man kan tycka vad man vill om honom. Jag avskyr honom för att han, jag ser honom som en fiende till mänskligheten. Men han har ju onekligen genom sitt stora företag Microsoft lyckats få människor att använda hans produkter och skapa ett nytt sätt att leva. Ta en annan person som inte lever idag, Steve Jobs. Mm. Han skapade iPhone. Han lyckades onekligen ta fram en produkt som har påverkat miljarder människors sätt att leva sin vardag. Så det är oftast ett litet fåtal människor som ligger på något sätt i framkant och är anledningen till att mänskligheten drivs framåt i en viss riktning. Ibland inte i en riktning utan i många olika riktningar. Och ibland kan det leda till något positivt, ibland till något negativt. Ta en sån som Tesla exempelvis. Och elektriciteten. Jag tänkte på Elon Musk där också naturligtvis. Men, en person som tog fram elektriciteten eller skapade ett sätt att använda den. Som vi har jättestor nytta av idag. Vi hade inte kunnat leva på det sättet som vi gör idag. Vi hade inte kunnat gjort väldigt mycket fantastiska saker utan den uppfinningen. Och så att teknik är inte bara dåligt. Teknik är egentligen, det är lite, många gånger är det vi själva som väljer om tekniken ska användas på ett bra eller dåligt sätt. Ta den här tvn som allt mindre människor tittar på hemma. Tvn med vanliga program. Men det är ju fortfarande många som tittar. Men det är mindre än förut, tror jag i alla fall. Man kan ju använda den till någonting bra. Man kan ju använda den för att vi ska växa och utvecklas kunskapsmässigt. Istället så är en stor del av de program som visas. Det är bara smörja. Det är skit. Det handlar om våld, sex och degenererad kultur. Och det är framförallt väldigt mycket propaganda. Och det är ju samma sak med den nya tekniken. Vi skulle kunna använda våra mobiltelefoner till bra saker för att få oss att växa som människor. Istället sitter majoriteten använder mobiltelefonen till att slösa tid. Slösa tid, så skulle man kunna sammanfatta det. Alltså, människor gör ju ingen nytta av tekniken. Nej. Men så har vi en liten grupp människor som använder tekniken för att växa och utvecklas. Men de flesta, de har ju blivit slavar under tekniken, faktiskt. Så att det är farligt då att man kommer in utifrån och säger vi ska förbjuda, det här är vi emot, det här är bara dåligt. För det är inte sant. Det blir lite som när makten går ut och förbjuder butiker från att ha knivar öppet i varuhus eller vad det nu kan vara. Jag tänkte på det här IKEA-mordet när det var någon, det var en svart kille som dödade, det var en eller två personer. Ja. Och då efter det så tror jag att det var så att IKEA bestämde sig för att nu ska vi inte sälja knivar som vi har gjort innan. Att det ligger framme. Det har jag också hört. Jag menar, då tror jag att man gör, det är farligt. För att plötsligt så betraktar man någonting som egentligen vi väljer om det ska vara gott eller ont som någonting dåligt. Och det sprider sig i samhället och man ser på saker på ett annorlunda sätt. Men vad tycker du att det finns för behov överhuvudtaget? För nu ser vi, och många människor idag ser ju verkligen det här, framförallt kanske föräldrar, att tekniken är ju, alltså nu får det räcka. Men det handlar inte om behov. Stopp. Det handlar inte om behov. Det handlar inte om behov. Nej. Det är det som är. Alltså jag menar, vad är det vi ska ha? Men det är inte, är det, det är inte den väsentliga frågan. Nej. Alltså behov. Mm.
Om vi hade en grupp människor som kunde titta på det och sagt, har vi behov av det eller inte? Då är det mycket idag som inte hade funnits överhuvudtaget. Ja. Utan att mycket finns idag, det är för att vi får ytterligare någonting att fördriva tiden med, ett nöje. Vi behöver det inte, men det kanske gör livet lite bekvämare och roligare. Men vi behöver det inte i faktisk mening. Har du något exempel? Jag ska ta ett exempel. Mm. Vi behöver inte tv-spel. Men det gör livet lite roligare. Och vi skapar idag mycket nya uppfinningar som folk ägnar en stor del av sin tid åt. Som vi inte behöver för att överleva. Men det gör livet lite roligare. Lite bekvämare. Och alla de här bekvämligheterna, alla de produkter som gör livet lite bekvämare, lite bättre, kanske vi inte behöver. Men vi skaffar dem för att vi gör livet bekvämare. Men på resans gång så blir det också komplikationer. Vi rör oss mindre, vilket gör oss deprimerade. Det gör att vi får benskörhet. Vi tittar på massa skit 24/7, vilket gör att vi får inte förmågan längre att analysera vår egen samtid, som den här Chris Hedge eller vad han nu heter skrev om i en artikel i DN för många år sedan, spektakelkulturen. Människan har hamnat på en sån låg nivå rent intellektuellt, därför vi tar till oss enkel information hela tiden. Så att vi faktiskt inte längre kan analysera vår egen samtid och förstå vilka som styr och bakomliggande krafter. Mm, jag har det helt med. Det har blivit som i 1984 att man förenklar språket. Men egentligen har vi ju enormt många ord, 100 000 kanske i vårt ordförråd. Vi kanske använder 5 000 i dagligt tal, men det har åtminstone minskat väldigt mycket. Vi förenklar. Därför att snabb kommunikation på det sättet vi har idag kräver enkel kommunikation, mindre ord. Men det gör att nyanserna, att beskriva nyanserna i kommunikationen mellan oss blir svårare och svårare. Det är bara att ta fram ett gammalt brev som någon skrev för 100 år sedan och se hur, inte bara hur vackert de skrev, utan hur, vilken förmåga de hade med språket att beskriva någonting. Mm. Det skulle ju få ungdomar eller människor överlag kunna göra idag. De kan knappt skriva så en mening. Ibland när vi tar fram någonting så tror jag att ambitionen kan vara god. Det är ett företag som vill tjäna pengar. Människor som tycker att ja, men det här kan ju underlätta och göra livet lite bättre. Men konsekvenserna på lång sikt kan vara helt ödesdigra. Mm. Så varför behöver vi enligt dig då ta till oss den här tekniken, utvecklingen av tekniken mera? Det vi behöver göra, det är att sätta oss ner och börja diskutera det du har diskuterat nu. Det måste sätta igång en diskussion. Om vi tittar på invandringen exempelvis. Det var ett antal människor för många år sedan som såg den här utvecklingen framför sig. De satt för många, många år sedan, kanske redan på 60-talet eller åtminstone 70-talet och sa, fortsätter vi med den här invandringen som vi har idag så kommer vi få de här problemen i framtiden. Och nu har vi det. Mm. Och det tog lång tid innan en diskussion kom upp i samhället om problemen. Men det var inte först vi hade problemen framför oss. Som vi har nu. När folk bränner i bilar och det är gängbrottslighet och det är utanförsområden och allting. Idag sitter vi här och nu. Och vi har nya tekniken. Som alla tycker är en välsignelse. Men det jag ser, och en hel del andra också, det är att vi får enormt mycket negativa konsekvenser som vi kommer se av i framtiden. Mm. Det är människor som knappt går att prata med. För de har inte umgåtts med människor socialt, utan de har växt upp framför en dator istället för att träffa andra människor. Barn som inte klarar av att ramla utan att bryta benet för de är bensköra, för de aldrig har varit ute utan att ha suttit och spelat tv-spel sedan de var så här små. Så att den här utvecklingen som vi ser nu, den kanske är positiv just nu, men i framtiden kan den leda till vår undergång. Och det är samma sak med invandringen. Någon gång på 70-talet tog vi hit människor och vi behövde en del av dem för att vi hade kanske behov av dem inom olika delar inom
inom näringslivet. Men idag ser vi resultatet utav att vi inte gjorde en ordentlig analys från början. Det brinner ju inte bara i Sverige utan i många andra länder på grund av den här okontrollerade invandringen. Så att det jag vill säga att den nya tekniken, vi måste börja diskutera det här. Transhumanism. Ska vi använda tekniken för att förbättra människan? På vilket sätt? Vem ska bestämma det? Hur långt ska vi gå? Ska vi dra några gränser? Hur farligt är det? Sådana saker. Okay. Så en diskussion måste till, helt enkelt. Det är det. Ja, vi måste börja med det. Nu diskuterar vi invandring. Det är bra. Men vi måste också börja diskutera det här. Vi måste också börja diskutera frihetsfrågorna. Det är en fråga som har kommit upp nu i och med coronapandemin. Det vill säga våra friheter. Yttrandefrihet. Mötesfrihet. Mänskliga rättigheter. Demokrati. Vissa av de här begreppen är naturligtvis lite farliga på det sättet att de är otydliga. Så att olika människor kan mena olika saker med olika demokrati. Men frihetsbegrepp överlag, när vi börjar märka att vi börjar förlora dem, då börjar vi också diskutera dem. Exakt. Och det börjar vi göra idag. Det är först när man börjar förlora det som man märker det. Och när alla föräldrar i det här samhället märker att barnen är bara helt konstiga. Vi själva blir konstiga. Var och varannan person är deprimerad. Då vi kanske ser kopplingen till den nya tekniken, mobiltelefoner och liknande, då kanske det leder till att det skapas en folkrörelse kring det. Jag ska ta ett jättebra exempel som jag tycker knyter an till det här, och det är sprit och alkohol. Jag menar, det var jättemånga kvinnor framförallt som hade, och även män, men framförallt kvinnor som hade väldiga problem med spriten, för att deras män, när pengarna kom, drack och söp bort pengarna, eller så var de konstiga när de kom hem. Och det här ledde ju till en nykterhetsrörelse där man sa att vi måste få regler kring det här med sprit. Det går inte och funkar inte som det är nu. Och det var ju för att man fick tampas med de negativa konsekvenserna. Inte bara som man och som kvinna, utan som familj, barnen. Och idag har man sagt att man ska inte kunna sälja alkohol på ett oreglerat sätt i Sverige. Så att det här är någonting som finns inom alla områden. Cigaretter, läkemedel. Den nya tekniken är livsfarlig om den används på det sättet som den gör idag. På lång sikt kommer den få konsekvenser som kan göra att mänskligheten går under. Och där är vi faktiskt väldigt överens, Tobbe. Jag skulle ändå vilja ta upp en till sak, och det är lite så här transhumanisternas bästa argument, och jag skulle säga våra bästa argument. För att jag vet att vi kommer att sitta här framöver i diskussioner i media där det kommer sitta människor och säga att nya tekniken är helt fantastiskt, och alla de som är emot det, de är bakåtsträvare och så vidare. Och jag skulle vilja ta upp de argumenten, för att jag tror att det redan är viktigt att redan idag börja förbereda sig för vad vi kommer att möta. Så att på samma sätt som när vi satt i soffan och diskuterade med folk som ville ha hit massa invandrare, då möttes vi utav att vi var bakåtsträvare, vi ville dela upp oss i vi och dem. Så kommer vi i framtiden mötas av människor som kommer att kalla oss för bakåtsträvare. Men våra bästa argument emot de här människorna, det är att vi måste noga undersöka effekten av den nya tekniken innan vi implementerar den hos oss själva, hos våra barn och i samhället. Vi kan inte så lättvindigt som vi gör idag bara kasta in ny teknik överallt, för att konsekvenserna kan bli helt ödesdigra. Det är vårt bästa argument som jag tycker vi ska använda. Mycket bra. Ja, men då tror jag vi är ganska överens om det här. Vi måste diskutera frågorna och lyfta upp dem verkligen på dagordningen. Och det finns faror och det finns fördelar med teknik, helt enkelt. Ja. Så är det.
Ja, men stort tack för det här samtalet om artificiell intelligens och transhumanism, Tobbe. Ja. Jag tror vi får möjlighet att återkomma om det här längre fram. Jajamensan. Tack så mycket. Tack själv. Tack för att ni tittade.